aldrig har näringslivets röst varit så viktig. Aldrig har vår röst varit så stark. Det kan nästan jämföras med en slakt. Jag tycker det har varit ganska starkt av handelskammaren att våga tillsätta 10 personer, sjövilda akademiker och sådär. Under ett tungt och turbulent 2020 har handelskammaren ändå stått stadigt och utvecklats till en ännu mer dynamisk mötesplats. Vi har ställt krav på politiska beslutsfattare att komma med träffsäkra stöd för utsatta företag. Och vi har fortsatt driva frågor som vi vet är helt avgörande för företagens utveckling och för vår attraktionskraft. Vi har tillsatt Omstartskommissionen, en grupp av landets absolut främsta experter som har jobbat fram idéer på hur Sverige och huvudstadsregionen ska byggas starkare efter pandemin. Vi fortsätter blicka framåt. Vi tror på kraften i näringslivet, vi tror på kraften i staden och vi tror på kraften i människan. Stort tack till alla medlemmar och andra som var med och gjorde 2020 till ett otroligt händelserikt år där vi gjorde stor skillnad tillsammans. Vi ser fram emot att bjuda er tillbaka till Sveriges främsta mötesplats.